Ja, nu släpper han achter till ett inlägg här. Och så skynnar du, orsaka mig. Ja, han får direkt av Malle. Ja, ja, ja. Nu hade vi ju akkurat här som vi inte achtlade. Ja. Nummer 16 här, inskifta Agla Maria, ja. Alpersdöchter. Ett fantastiskt skål till henne. Ja, vi har väl öjliga.